Då har ett CP-pack nu då. Låt mig bara fånga upp rummet först. Läs av rummet. Dipsa, dipsa, dipsa. Nu är det bara så. För de kommer göra ont om en stund. Det är när de blir svaga. De blir starka när de blir svaga. Jaså? Yes. Ace! Sen kan jag säga, jag kan hämta ut dem som är runt omkring där. Så ni behöver bara vänta här. Ja, vi väntar. Ska du hämta dem nu, eller? Jag tänker ta ihjäl dem här först. Se dig. Jag kom på, vi har ju Hunter också. Du kan hämta. Nej, jag har inte misswrecked. Nej, det är ju inte. Du kan bara hämta dem så plockar jag dem. Jag börjar missa han, vet du. Oh. Kolla vad fint. Jag fastnade i geggan. Jag vet inte vad nyckeln till success är här nu på de här. Det är att inte kliva singeltarget. Kör vi. Nej, inte. De andra tar ingen skada ändå. Ja, en. Vi ser. Jäklar. Såg banden. Jag ser, rör er så ni inte får... stackande debuff. Och nu är det någon som får en healing debuff på sig. Marie får. MC. Rör er eller hoppa. När den där hand-debuffen där stackar upp och man står still. Nu behöver ni inte röra mer. Nu är den där healing-debuffen snart. På Johnny. Så himla snyggt. Oh man. Jag tar dem här upp i trappan bara. Trodde jag det var det vi såg. Nu kommer hon. Oj. Vad dog jag? Fan var det? Det var någon shockwave kanske. Jag har release och springer någonting precis här. Random. Det ser fan ut ens. Nej, det här var lite svårt faktiskt. Det är lite lila i backen där. Gud vad ojen låter. Snyggt där med soden också. Då har du in dem eller? Nej, vi slåss här ute.
Jag ska försöka hjälpa dig att dispella också när jag ser dem. Den lyser inte så bra för mig vilka som har debuffs. Ska vi ta dem allihopa tycker ni? Nej. Nej, gör inte det. Kommer inte ihåg vad som hände förra gången. Jo, det tänkte jag också. Oj, hur är de kommande då? Jo, ni åker ner jättemycket av någon. Jag tror det var någon debuff jag lyckades få bort. En sån här flikter att gå igenom, men det gör ingenting. Ifall ni märker att ni blir långsamma. Jo. Gud vad ont håll. Kör vi. Vi kör lite stackat då för burarna. Se hur högt det går. Innan jag måste... Oj. Jag tror jag måste ta elden nu. Jag är stundad. Okej, jag väntar lite med den. Tack igen. Han har 22 stacks. Nästa eld som kommer tar jag. Ja, men spring in i elden då. Stundad. Försöker ta ut dig. Ja, och fort. Jäkta spöken. Stannat. Och där Thornsen blev enraged också. Stunnad. Nu måste vi få lite eld såg jag. Märkte precis hur mycket stacks han hade. Du kan dricka igen, ska jag ta upp. Ja, det är lugnt. Jag kom upp på att jag hade Manatee. Jag har inte kört med den innan. Jaha. Han har legat i min spellbok. Jag får ju typ full mana hela tiden. Jaha, nej. Det är jag. Jag tar ut dem så stannar jag där. Så. Yes, yes. Ser vi hur mycket de här gör ont. Jag sa att du dog till. Det var en dum overlap där med elden och roten. Det är lugnt, jag har inte om det bara. Kommer jag om det nästa run vi kör. Jag kommer ut igen. Mm. Det är en macka kvar sen om det är av dem. Ja. Det är då. Här är ändå en 16 så pass lätt om man får säga det. Jag tänker vi får köra... Jag är stolt över oss. Ja, de tänker vi får klättra oss liksom. Vad gör det? Han lägger någon dot på er. Jag vet inte om det är infested dotten eller något. Ja. Ja, sånt där jävla bleeding dot får jag. Sticka samtidigt. Ni får inte flera sticka samtidigt.
Vi ser 88% är i källan. Den har faktiskt inte dött. Du tog en strider nu när på systrarna, va? Jo, jag tror Johnny som gick och hämtade dem. Ja, va. Vad hämtade jag? Vid systrarna där så fick vi sidor också. Det var väl du som sprang in och hämtade dem? Ja, jag minns inte. Det gjorde jag säkert. Ja, men det gjorde du. Tack. Jag bara, de där fliktarna, man kan antingen heala dem eller dispella dem. Här kan vi stanna här ute så ska jag bara... Vilken jobbig hall det var. Hey. Det är som den snabbaste klassen missar, vet du. Ja, men jag gjorde en backflip, det såg du ju. Lugnade den. Det spelar väl ingen roll om du gör en backflip framåtvolt eller om du springer till Kina om du ändå blir träffad. Jo. Då var det bara att han hade long range på sin attack. Men att Tobbe har sett Toys R Us gear, men jag behöver typ inte heala han. Tim har liksom såhär monster wave gear liksom. Ja, nej. Det är typ svårare att hålla Tim i liv än Tobbe, liksom. Ja, nej. Nej, jag lyssnar inte på det. Jo, vill du veta en sak? Det var skönare när micken inte funkar. Jag nej. Tänker jag det. Det går ut så. Nej. Jag blir utsläppad nu, Johnny. Ja, men Stefan. Ja, det hände något. Mm, vi tar inte röd stäger, va? Röd. Det var lite röd stäger där, ja. Det var också jag vände ryggen till så de slog mig rakt i nacken. Arslet. Slog mig rakt i ryggkotan, vet du. Vad ska man göra med spirit-grejen egentligen? Dispella då. Dispella, ja precis. Dispella. Jag har hört att Death Knights kan skjuta en Death Coil på och fullhila dem. Priest kan ju mind-controlla dem så att de tar ner hasten på adsyn istället. Nej, inte de tror jag va? Jo. Det är väl de andra de vi hade förra veckan? Nej, eller jo kanske det. Jo, det är det. Är du med på Buzzy? Yes. Jag tycker vi kör beler. Ja, det spelar en, vi är en bakom oss. Tobbe, vill du lägga en freezing trap på någon av dörrarna så kan vi... Nej, gör det. Ja, bra. Tack. Kan vi sova? Kan vi döda den där? Puh. Vi kan nog bara döda han faktiskt. Han är ju kvar. Och lät han såhär. You like it. Ja, vid julbordet. Ja, verkligen. Han nukar Tobbe. Åh! Hon grillar sig. Riktigt. Ska jag vänta eller jag springa? Nej, du kan vänta. Jag
Jag kan inte göra någon target av dig. Titta på dig så är det död. Jag har räknat med att den ska göra så jävla långt. Men, man är seg då. Titt ut! Går du ut, Marie? Nej, efter det. Damerna först. Så jag behöver inte ha Alma där samtidigt nu. Hon behöver inte... Alma? Ja, hon behöver inte bli Fury. Eller Bolsad eller vad fan är det vi har. Ja, hon heter Alma. Ja. Gud, alltså, du kan vad de heter. Alma, vart är det huset länge? Försvinner de eller? Nej, så. Ja, vi kanske visst behöver... Vi får ta de här och så får vi se. Vi ska 88% ju. Vad har vi missat? Om man är stor då. Nu kom hon. Ja, hon får med ändå. Ja, hela det är nästan lika mycket det. Fan vad Darkness gjorde mycket på er. Så bara hon är värd typ 5% eller därför. Thank you. Jag fick några procent i alla fall. Good. But I never imagined she was capable of this. Ska vi se. Jag vet inte om jag vågar ta alla här faktiskt. Ingen minns en fegis. Lite så. Jag tänker bara det är så mycket att hålla reda på i golvet här. Oj, jag ska flytta dem. Oj! Flytta på dem! Säger jag också, flytta på dem. Oh, hejo, hejo. Är någon sen på sista bossen känns som manad att hålla på med flaskorna? Oh, jäklar. Oh, shit, vad de tog då. Jag håller för fan mer än 300 000 HP, eller? Det är ändå skapligt 4.30 och var inne i 16 och tajma. Så jinxar han det. Är det det med eller? Ja. Då blir det vipefest. Kommer nog ut med skunk sen. Ut med snusk. Jag kom ingenstans. Men. Spelet laggar någonting så jag sköt min I-beam rakt in i väggen istället. Ifall du tar de där vanliga dispelsen så kan jag ta spökena. Om någon kommer, om vi förra kan se dem.
Jag sitter fast i en gren så. Kommer. Den stora mäktiga warrior vet du. Ah, det är en gren här. Vänta. Vad helvete. Rör mig. Usch natur. Djupa. Bara det är inte blod och metall. Ja, det var ett spöke som jag nästan missade. Det är för att jag har kameran rätt ner i golvet, för jag ser ju inget annars. Du vet att du kan zooma ut. Ja, men jag fastnade alla grenar i taket. Med kameran. Vi står nära varandra här nu, för de kommer hoppa och riva på oss. Jäklar vad de slog. Jäklar vad de slog hårt. Kände ingenting. Gillar ändå med dig, Johnny. Någon får vara på duty med dem där. Jag kan ju faktiskt tanka honom här vid poolen kanske. Har du Tobbe eller? Nej, just det. Man ska ta dem igen. Och nu bränner han dem. Så. Oj, jag kastade. Ja, bara han blev bränd så lite. Bränd. Bränd. Help spirit. Kolla vad snyggt. Det gick ju skitbra. Ingenting. Skit. Bracers. Nej. Raisa? Jag tänker att jag byter Raisa. Min keystone. Ja. Ja, de bracerna var rätt fina. Du kan få dem. Donuts för Infinite Musons Rise.